Jag var till 1 maj, jag skulle representera Bidjusmyra. Så där kom oss in dem från Sydamerika med män och en fil på 4 år. Men henne känner jag lite, för jag har sett henne. Så jag ger henne broschur. Så säger jag till henne, du kan kontakta mig hvis du har problem. Vi ska snacka samman. Efter 3 månader, hon vill kan skiljas med sin män. För de män jag träffar och lever elva lille där hem. Så hvis jag kan ge henne skilsmisspapier. Så säger jag till henne, nej. Jag kan hjälpa dig med det. Inte med skilsmisspapier. Du ska till stället för välgen. Jag kan finna ett telefonnummer till advokat, frivillig advokat. Eller justitieministeriet, hvis det är. Du kan snacka med dem och hur, vad är det? Vad är det krav? Vad du kan leva för hvis du vill gärna bli till Danmark eller hvis du vill gärna vinna. Så du ska snacka med dem. Skilsmiss. Det är så nu man kan snacka med äldre mål. Så hon snackar med mig, det betyder att hon stålar på mig. Hon har till på mig. Hon var mig glad. Jag var också glad för det, för det hon stålar på mig. Och hon tror på mig. Jag syns att det var gott för mig. Jag har en där kan bo mig till nu.